man har roligt. Och idag är det dags för säsongens sista snörapport. Och det känns ju helt fantastiskt att få göra det i ett soldränkt Rom med syd. Och med ett antal härliga minusgrader. Ja, vi har nu öppet idag, torsdag, fredag, lördag och på söndag är säsongens sista skiddag. Så är du nu sugen, ja men då passa på. Alla backar öppna, alla liftar, det är gott om snö och det är riktigt fin skidåkning. Ett sista tips för säsongen. Har du inte testat att bo i våran skilodge? Ja men passa på den här sista helgen, vi har ett riktigt fint säsongsavslutningserbjudande.